Hej och välkomna till fredagsbiten. Hej! Idag är vi många. Yep. Sex. Vi är sex. And rugs and rugs. Sex på en fredag, det är personer. Det är bra. Vad heter det? Vi ska köra... Bit. En bit. Tänka sig. Fredagsbiten. Då blir det inget annat än en engelsman som har skrivit, va? Stämmer bra. Vi har två gäster här. Då har vi, ska vi se om det här går att peka i. Här har vi Ulf Björlin. Hallå. George Dick. Yeah. Sen har vi Jörgen och Janne och Pelle och mig. Vi är inga gäster. Vi är i inventarier. Vi har blivit utkastade alla fyra, så vi bor där. Premier League börjar! Walk on, walk on! Heja United! Kommer att bli bråk i en kompa. Nu spelar vi musik, tycker jag. Har du sagt om vilken låt det är då? Walk of Life heter den. Ja, nästan. Bra. Walk of Life. Vad är för tona? E. Då kan du ha den där. Björnjaktspremiär. Premier League var förra helgen. Ja, okej. Okay. Björnjakt.
Eller? Det var surströmming är det ju. Sourstream. Inte inne eller? Ja, tack och hej, trevlig helg. Puss och kram. Hej då!